Hallå, hallå, ja. Hej, vem pratar jag med? Du pratar med Claes Lindblom. Claes, och du ringer ifrån Skåneland? Helsingborg. Helsingborg. Claes, varmt välkommen. Tackar så mycket. Har du haft något roligt för idag? Ja, nej, skidor på tv. Skidor på tv, ja. Ja. Tycker du att svenskarna sköter sig? Ja, det tycker jag. Ja. Speciellt damerna. Speciellt damerna, exakt, ja. Exakt. Claes, nu kör vi, va? Ja, det gör vi. Ja, var vill du börja? 22. 22, den var alldeles nära här. Ja, bara inte springa så långt. Nej, vad skönt, tack ska du ha. Jag kan inte både hålla på med brottning och löpning, eller hur? Maraton. Nej. Mat 10 000, Claes. Åh, tackar. Ja. Vad säger du nu då? 36. 36. Jajamensan, där var du smart, för nu visste du vad det var. Resa 10 000. Nu är vi uppe till vinster till ett värde av 20 000. Då tar jag nummer ett. Nummer ett. Den ska inte vara blå, inte grön. Och det är det inte, du får inredning 20 000 kronor. Ja, upp i 40 000. Ja. Ja. Ja, vad ska vi ta då? 57. En röd. Ja, en röd. 57 har gått. Ja, det har ju gått. Ja. 59 tar vi då. 59. Du tyckte att jag skulle springa i alla fall, du. Ja, ja, lite. Lite. Nu ska vi se. Du har en. Titta här, får du fixa hemma 10 000. Ja. En blå, en lila, en grön och en gul. Nu är det bara en röd kvar, Claes. Det är bara den bästa kvar, ja. Okej, vad ska vi ta då? 82. 82? Ja. Nej, Claes, tyvärr. Det var mat också. Den var grön, 15 000. Men du, vilka vinster. Ja. Inredning, ja. 20 000. Mat, 10 000. Och så hade vi då resa, 10 000. Och fixa hemma, 10 000. Claes, grattis. Jättemycket. Jag ska bara hälsa till min... Ja, vem vill du hälsa till? Ja, barnbarnen Seto och Ophelia. Ja, vad härligt. Ja. Ha det gott, Claes. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Tack.